det här. Ja, men jag har fotat alla barnen typ en gång. Ja, ja, tack, tack snälla. Ja, så är det. Hej på er. Hej. Är det någonting man har här nere? Nej. Ja, men tjena. Hej. Hur är läget? Det var bättre än min mage, inte bra idag. Hej. Hela familjen. Ja. Det är min tredje dotter. Ja, just det. Jag tänkte nästan så vi med okända dotter. Ja, precis, så är det. Ja. Så, nu ska vi kopiera lite. Som hotellen brukar se ut med skolan. Ja, just det. Med blommor och vatten och fiskar och sådär. Så det är bra ifall någon kan kolla utkiket om kineserna har börjat leta efter det. Açıldı mı? Orada bir yerin de bunları var. Orada kimin gönderdiği yazıyor mu orada? Några kaféer här. Ja, vi kan hjälpa dig alldeles strax. Han jobbar inte. Ja. Det är ett fint namn, det är bara bioblå. Men då har vi i alla fall den. Ja, bioblå avdelning. Ja, precis. Ta man vill bara koppla av. Då lägger den i här. Då vet de exakt vilken det är på en gång. Jättesnällt. Ja. Tusen gånger tackar dig. Ja, ja. Tack, tack. Ha det bra. Detsamma. Hej då. Hej, Mikael. Hej. Vi ska träffa flera handläggare. Mm. Om du kan köra flera sådana uppsättningar, jag är tacksam. Fyra på alla. Du kan bara köra genom maskinen. Mm. Precis. Ja, ja. Men fyra kopior på varje sida. Precis. Hej. Ja, perfekt. Tack. Nej. Jag kommer, jag står och väntar. Är det din original?
Tackar, tackar. Det är alltid så. Ja. Om du ringer till mikro och kollar på det. Nu kommer de. Om jag kan få de du har redan. Tack snälla. Ja, hej. Kommer Ruta eller? På er. Hej. Kommer Ruta? Ruta ser obekväm med er och hon har bett mig att ta den här kontakten. Men då vet vi, då blir det inget samtal utan då går vi. Men du måste ta emot de här handlingarna. Nej, det är bra. Du får lämna dem där. Jaha. Kommer du? Så här är det. Karina, men du måste träffa barnavårdsnämnden. Här är barnavårdsnämndens representant som du måste träffa, Karina. Ni måste återge det stulna barnet. Det finns beslut från urfolkstinget att kidnappning är olaglig och ni bedriver människohandel här. Och Ilnam Kron är arresterad nu. Det finns arresteringsorder på honom som ska följas av kriminalvården. Och Ilnam Kron är avskedad för att jobba i Sveriges folkets tjänst. Men varför pratar de inte? Varför går de iväg? Så jag vet tyvärr inte. Men, ja, men, varför får de höra det? Nej, jag har inte en aning, men det finns andra som är här och besöker. Så det är därför man får det inte bara. I krig och kärlek är alla medel tillåtna. Ja, men det enda jag kan göra är att be ja, ja, jag förstår det. Men det enda jag kan be dem att inte skrika. Men har du... Jag tog dem, jag la dem extra. Okej. Ja, tack så mycket. Så, ja. Flera år. Varför då?
Då till självaste innan Du kan skicka det till mig. Du ser vad stora på skylten här. Du sa att du skulle inte filma. Ursäkta. Här är till Maria Simonen Torshage. Det är ifall du bara förvänder ett exempel att de är kopierade också, tack. Sen är det till... Så att de syns den plan. Ja, precis. Sen är det till kommunchefen. Yeah.
20. Och Maria till man en porsche. Ja. Mm. Ja, det här är till Magnus Willestad. Mm. Kommundirektören. Mm. Ska vi lämna det här om 5G som de försöker, för jag har skickat ett utskrift om strålningsrisker. Vi har egen strålningsskyddsmodell. Den har kommit till mig från Baltic Sea. Det är kanske 2 gånger jag skickade, men jag behöver bara den första som är tidigare, ett tidigare e-post. Och den. Ja, precis. Det är samma. Vi ska se om det är för något. Ja, det är den jag vill. Är det den? Mm. Mm. Hur många vill du ha? Också 4 stycken. 4? Mm. Mm. Thank you.
skicka med den så jag väntar på dem. Ja, jag skulle vilja be dig att kolla vem som är ansvarig för strålningsfrågor i kommunen. Jag vet att det finns tre olika sätt och tre olika personer som arbetar med miljö och... Men det var här ett par månader sedan så hittade hon tre olika. Hon visste, men jag har inte de lapparna med mig. Och det var... Som handlade om strålning? Ja, du vet 4G och de vill införa 5G. Så det handlar om, egentligen handlar det om säkerhetsansvarige. Säkerhetsansvarig vet jag vilka de är. Ja. Men vem som har hand om strålning på SMOF, det vet jag faktiskt inte. Men de men som har hand om säkerheten i kommunen, det vet jag. Ja, det är de. Har du fått in en liten telefon? Det är en liten telefon. Nej, ingen liten telefon. Då är det Andreas Nordenroth och Bo Jensen som har hand om säkerhet och säkerhetsanalys. Och de är säkerhetsstrateger och säkerhetskoordinator. Bo Jensen känner jag igen. Han är kvar länge. Ja. Men då skriver jag på honom då. Mm. Ja. Han ska vara här idag. Han sa att han skulle flytta till en annan kommun då, men han har inte gjort det då. Nej, han jobbar här. Ja. Jensen med ett S, ja. Ja, J-E-N-S-E-N, Jensen. Skulle du vara så snäll att skriva upp det? Snurrig nu. Vill du ha mailadressen också? Ja, gärna. Mm. Mm.
Han skulle vara utbildad i bilen. Han blev helt ställd. Ja, så får han tvungen att slänga ut. Det finns ju en sak som... Det var känt man för svenska språken där. Han har läst svenska. Jag ska bara säga en sak. Då får man jämföra svenska språken. Okej. Jag vill bara säga en sak till er allihopa. Så det är viktigt att inse att när det är så här tillräckligt många så kan man gå här i mitten och hålla ett tid. Det är en bra plats, det är precis runt plats. Och någon annan gång när vi behöver något så kan man stå här och hålla ett ting. Domstol. Hålla ting? Hålla ett domstol. Mm-hmm. Så vi typ här är faktiskt 7 stycken. Det behövs inte när jag är här, för jag är ju, jag har mandat att hålla beslut själv. Men eftersom ni har inga särskilda mandat, det är bra att förstå att när ni är 9 stycken och samlas här så kan ni skriva ett protokoll och besluta någonting själva också. Och man ska våga bara... Nej, jag pratar om överhuvudtaget. Vi ska gå till biblioteket. Men jag pratar om att... Jag ger dem mod att förstå att ni kan vara domare själva. Och det är därför vi behöver varandra. Vi behöver verkligen ha bra band med varandra och stödja varandra. Och då mår man bra. När man vet att man har sin domstol. Sitt eget nya människor som inte ens har en beta kan hålla domstol som är utfört. Så, och det var ju fantastiskt. Allt gick så bra nu. Så tack så jättemycket för stödet. Vi ska gå till biblioteket nu och vi ska... Väktarna ser lite stressade ut där. Ja, de är lite rädda. Så många killar. Nej, men de ser lite stressade ut. Ja. De kollar liksom. De kommer att bli jätteglada när vi går. Hörde du det? Du pratade, du hörde alla. Ja, men den här väktaren är min kompis. Det var han som lät mig börja här. Jag sjunger ju här i en kvart. Ja. Men de förväntar sig ju... Jag måste ta bort bilen om en kvart. Var bor du någonstans? Du har bilen också där. Och jag har nog redan fått parkering. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Ska du köra taxi? Men då kan vi köra på mig i så fall. Mm. Kan vi köra på mig? Ja. Ska vi göra det? Vadå? Köra på mig. Köra på mig. Hämta henne. Ja. Jag är i bilen här. Men det är så här att jag är hungrig och det är lunchtid. Jag har inte ätit någonting. Och jag har soppa hemma. Soppa, en tjock soppa som du mäter. Ja. Annars får vi behöva köpa någonting. Vi har.
Vi kan köpa någonting också på vägen. Jag måste köpa någon yoghurt med mig. Ja, för jag vi kan köpa någonting på vägen. Mm. Ja, det gör vi. Mm. Ja, ja. Tack så mycket. Det var en besserwisser när vi gick in, så det var en besserwisser som pekade ut här. Just det. Åh gud vad bra det gick faktiskt. Precis, om man läser alla texter överallt. Han stannade. Nej, jag märkte det. Jag trodde det gick under på, men det var för trångt. Den som är större i kisar, det kan man gå på. Ja. Men det var ganska liten. Det var fullt av man går en och en.